Moderatledaren Anna Kinberg Batra svarade under tisdagsförmiddagen på frågor från de journalister som arbetar i riksdagen. Förra veckans skandal då Delmon Haff och politiker och partiets digitala kommunikatör kallade socialförsäkringsminister Annika Strandhäll för hora i en webbtv sändning kommenterar Anna Kinberg Batra med att det här är inte Moderaternas kultur och hon tänker se till att det inte är eller börjar bli så. Under mötet med riksdagsjournalisterna fick moderatledaren frågor om hur hon ser på riksdagsledamoten Hanif Balis sätt att uttrycka sig i sociala medier. Han har till exempel använt etiketter som batikhexa och ärkesoppa om debattmotståndare. Anna Kinberg Batra svarar att han stundtals gått över gränsen. Samtidigt menar hon att det är väljarna som har arbetsgivaransvaret för riksdagsledamöterna. Anna Kinberg Batra säger också att hon inte läser allt som partikamraterna skriver i sociala medier och att hon måste vara beredd att agera och påminna deras förtroendevalda om att det här inte är Moderaternas kultur.